jag tycker det är rätt viktigt att prata om krypto. Det har hänt en del i kryptosfären. Så Terra Luna är ju då en kryptovaluta som blir rugpulled. Då skaparen av den kryptovalutan, då Kwon, då sålde av alla sina assets i den och värdet sjönk som en sten och folk förlorade miljoner. Han flyttade då från Sydkorea till Singapore och jag tänkte att han skulle gömma sig där. Han säger att han inte alls var beredd på den här kraschen. Den här Terra Luna-kraschen skedde ganska samtidigt som resten av nedgången inom kryptosfären. Jo, det är ett så kallat stablecoin. Vilket är att det blir lite mer unikt när du gör en rugpull på en stablecoin. Och så han gjorde en rugpull på den. Det innebär att han har ju sålt av ett visst antal Terra Luna coins. Men han har behållit en ganska stor del själv. Det här är inte en del han har varit öppen med hur mycket han har ägt själv. Men sekunden som han bestämde sig för att ett stablecoin, vi gör så här. Ett stablecoin är då en valuta som har en backning. Så till skillnad från vanlig kryptovaluta har ingen faktisk backning, medan en stablecoin rent tekniskt ska vara ett coin för en fiat-valuta. Och då kan det vara sånt typ, ett stablecoin kan vara du får ett cryptocoin för en svensk krona. Och tanken är att värdet hela tiden ska matchas på det. Oj, jag har nog inte uppdaterat min doneringsgrej. Tror jag inte. Kanske får göra den. Yikes. Ja, precis. Du har ju då alltså en det liksom knyter dig till någonting hela tiden. Så om du säger så här att en krypto är värt 1 kilo aluminium, då ska din stablecoin hela tiden följa värdet på aluminium. Ja, precis. Ungefär så Granstutta. Det är liksom, det är lite, alltså stablecoin är lite så som valuta funkade förut. Alltså du vet, du hade ju typ US-dollar backad av guld, du har norska kronan backad av olja, du har liksom hela tiden har du någonting som ligger i bakgrunden för att den här valutan ska vara värd att handla med. Vilket gör att valutan i sig egentligen ska vara säkrad, eftersom om valutan kraschar så har det ändå det som är i bakgrunden som kan liksom gå in och rädda den. Det är det som är tanken. Och då ska ju du inte kunna förlora dina pengar. För att du kommer ju få någon form av ersättning. Värdet lik det din valuta har kraschat på. Typ så kan man säga. Och det här har man gjort. Det finns flera. Terra Luna är en sån. Du har också Tether. Bland annat, som jag tror att det är nästa som kraschar, för de har ändrat i vad deras backning är för någonting så många gånger nu. Jag tror att de sitter på massa lån som backar upp deras valuta, och jag tror inte det kommer hålla. Ja, precis. Även valutor kunde vara knutna till andra valutor. Det stämmer till det. Så du har i alla fall, vad du har i alla fall, att en valuta, en stablecoin är knutet till någonting som garanterar dess liksom absoluta värde. Så kan vi säga. Och då är det väldigt mycket som har hänt där. Stablecoins ska ju, det då Kwon har gjort är ju helt enkelt att han har ju tagit sig pickpack och dragit. Han har gjort en rug pull. Det vill säga att han har sålt av allting i sån stor mängd att värdet bara totalt kraschat på stablecoinen.
Vilket gör att alla som hade stablecoins förlorade alla sina pengar. För att han floodade hela jävla marknaden med Terra Luna. Och det innebär att han fick ju på säljpris. För det är ju liksom, det var ju då den var som mest värd, kan man säga. Så han sålde det till det, tog pengarna, sprang, och alla andra såg bara sin valuta. Och där är vi nu. Ett lite svin med andra ord. Ja. De brukar vara det. De här killarna. Det är därför jag pratar mycket om dem. Jag ska ta fram en bra video. Koffesilla är alltid bra, pålitlig. Han copyright striker inte mina videos heller. Varför krypto inte är så? Nej, men alltså krypto och allting som är webb 3 och blockchain, det är liksom snubbologi. Det är liksom snubbarnas variant av astrologi. Snubbologi. Ja, men det är ett bra namn, eller hur? Snubbologi är ju skitbra. Ja, så det som har hänt nu då är att Do Kwon fucked off till Singapore. För han tänkte att fuck this shit, I'm out. Och tog alla pengarna och sprang. Sydkorea har nu gjort en internationell arrest warrant efter honom. Vilket innebär då att visst, de kan inte ta honom från Singapore, men anledningen till att Sydkorea har gjort den här arrest warranten på honom är förmodligen för att han redan har något form av avtal med Singapore. Annars hade de inte gjort det. Då hade de bara väntat på att han kom tillbaka till landet eller någonting sånt där. Snubbologi är sånt killgissande. Exakt. Det kan vara krypto. Det kan vara varje dag jag pratar historia på nätet som någon kommer in och ska rätta mig på något. Det är liksom allt. Så fort en tjej skriver på nätet så kommer det någon med lite snubbologi. Så det som har hänt är att Sydkorea har bestämt sig för att det blir en fullskalig utredning av det här. Jag tror att han tänkte att Sydkorea ska skita i det. Lite som amerikanska staten har gjort hittills. Sådär. Det visar sig dock att fuck around and find out. Och Sydkorea är not happy med Do Kwon. Så de tänker gå hela vägen här. Så de har gjort en internationell efterlysning helt enkelt. Det innebär snubbologi är extremt med. Men det innebär rent generellt att förmodligen så är det så här att sydkoreanska polisen har ett ganska vattentätt fall som de kan dra till rätten. Om han blir hemskickad till Sydkorea så är han fucked. Alltså som respons på det här så har han gjort en intervju i en tidning som ägs av ett företag som ägs av honom. Precis som alla icke-korrupta människor gör. Vi kan kolla lite på den här videon. Koffesilla är rätt bra på det här. Heja Sydkorea. Sydkorea är bara så här. Vadå Squid Game? Fuck the Squid Game. Fuck you. Och så bara was just issued for Do Kwon, the founder of Terra Luna, a $40 billion cryptocurrency that collapsed to almost zero earlier this year. And I know what you guys are waiting for. Let's just put this guy on the wall of shame and just be done with him. But unfortunately, we can't just yet, because the situation is a bit more complicated than it seems at first. You see, Do Kwon's arrest warrant was issued from South Korea, according to Bloomberg, where he's allegedly violated the nation's capital markets law. And if you don't know what that means, here's a hint. The law applies to crypto tokens that, quote, work like securities. So South Korea seems to be... Där har vi det. Sydkoreans specifik lag för saker som stablecoins. Treating this like a securities law violation, which makes sense. Most companies can't offer 20% a year in stable returns and stay out of jail for very long, which is maybe why Do Kwon, along with 5 others, are now wanted in South Korea.
However, there's a twist because Do Kwon doesn't live in South Korea anymore. He's living now in Singapore. So does this warrant apply to him? I mean, sure, he can't go to BTS concerts anymore, but is he actually going to get arrested? Well, it depends on whether... Så kolla här, jag tänker föregå Koffesilla lite här. För han kommer säga lite grann, lite samma sak, men lite mer tveksamt. Jag kan säga så här, att om Sydkorea har lagt ut den här arrest warranten på de här 6 personerna, blir de Do Kwon, då har de på sina fötter nog för att få dem extraderade. Och det är liksom så här, för annars går du inte ut med en sån här grej. För det är ju ändå, vad säger man? Det är internationell politik. Det är alltså, det är liksom diplomati det handlar om. Och jag tror inte att Sydkorea skulle vara så dumma att de skulle gå ut med det här om de inte visste exakt vad de höll på med. För då hade de bara kunnat vänta. De kan lika gärna ha de här arresteringsorderna i Sydkorea då. Det hade kvittat. Så jag tror att de är lite mer längre fram än vad de ger sken av i de här förhandlingarna. Men det kanske är jag som är fel. Men det är min gissning i alla fall. Ja, det är också det. Det är fintech-brott och inte ett mord. Vilket gör det lite mer intressant att de då går ut med en sån här grej. För är det mord så är det ju bara att gå ut med en sån här arresteringsorder. Det är ingen som bryr sig om det här. Men du har ju då länder som har annorlunda skatteregler, andra liksom finansregler än Sydkorea, men de är ändå tillräckligt bold då att gå ut med det här, och jag känner att de gör inte det om de inte har liksom det här ganska klart. Jag hoppas jag maker sense till folk. South Korea can get Do Kwon extradited, which it seems like they're going to try to, given the fact that they knew he was in Singapore and filed this anyway. They probably think they have a good shot at it, which, given the scale of Luna's collapse, I do think they have a chance. And I do think it's also very important for us to at least try to give consequences to the people like Do Kwon who set up these ridiculous crypto Ponzi schemes. Otherwise, what's the point? What's the lesson of watching Luna? You know, just go repeat what Do Kwon did and hurt more people, but yourself make money? I mean, that's what Justin Sun is literally doing right now with USDD. Although it's worth saying that Do Kwon wouldn't call himself a winner with Luna. He claims he's down infinite. He said it in an interview he did with Coinage Media. The word that I used to describe what happened here is down infinite. And I've just got to say, there's something so ridiculous about being interviewed in a skyscraper with millions of followers and claim you're down infinite. It comes across as so delusional and out of touch, because I can almost guarantee you Do Kwon has at least $1 million socked away somewhere. I mean, at minimum, he's not impoverished. So there are actually people who are down infinite from Luna, but Do Kwon isn't one of them. And I don't want to get into the specifics of what down infinite are, but you can just use your imagination when people lose their life savings in something like this, what happens. And I bring all this up because it's important to understand that part of the story of Terra Luna's aftermath is Do Kwon's attempt to paint himself as a victim of it. But part of this image rehabilitation is with this interview itself with Coinage Media, because I think it's worth being... Tack för donationen i alla fall. Jag kan inte riktigt se vem det var som gjorde den utan att doxa dig, så tack så mycket. Uppskattar det väldigt mycket. Skeptical of them, in part because they're funded by Do Kwon himself. You see, Coinage Media isn't just a random company. Their parent company, Trustless Media, is funded by Do Kwon. In fact, the interviewer himself is the co-founder of Trustless Media. So literally, the guy who's supposed to be holding Do Kwon's feet to the fire, his company is in part funded by the guy he's interviewing. So yeah, many people, including myself, felt that this was just like, you know, a ridiculous puff piece, but not just because of the appearance of bias, but literally some of the questions. We're doing this interview now because you want to talk about what happened truthfully and transparently. I don't know if you're talking to other lawyers now and they're saying, yo, you probably shouldn't do this. Are they? I mean, are you serious? How is this a real question? Hey, you're... Nyfiken. Ja, jo, så kan man ju
Så kan man ju också, du vet, se det. Ja, men alltså Sydkorea har ju sina problem med kapitalismen. Så är det ju. Men och har oligarker och såna grejer. Och väldigt mycket amerikanska företag som är där och härjar. Så är det ju. Så där kommer man inte ifrån. Men det gör också att Sydkorea kanske har en mycket hårdare lagstiftning, som du säger, Tyrannitor. För att det är det enda sättet de kan liksom hålla koll på det efter Koreakrisen och allt det där. Så då är det liksom att då har han gjort så här, och han faller ju under det. Så det gäller ju även deras egna liksom medborgare. Det gäller ju inte bara internationella företag. You're obviously being so transparent and truthful. Do your lawyers get mad at you from how truthful you are? Like, why isn't it considered a possibility that Do Kwon is lying to us and being opaque? In fact, it gets even more ridiculous than that, because Zach, the interviewer, even goes so far as to suggest that maybe Luna's problem wasn't how big it got, but rather that it didn't get big enough. But if you were standing at the fiery scene of the crash, your first instinct probably wouldn't be to say, you know what the Hindenburg's problem was? It wasn't big enough. Bro. Det var okänsligt sagt. But in the case of currencies like Terra, that actually kind of was the problem. Now, obviously, I think this is nuts. I'd be embarrassed to think this, let alone say it out loud. Like, hey, you thought losing $40 billion was bad. Let's make it bigger next time. We didn't play it big enough. We got to go double or nothing. And yet, this is sort of Do Kwon's defense for himself. According to him, Luna wasn't a Ponzi scheme, and he's not like Elizabeth Holmes. He's just an idealist who bet big on the future of currencies. I bet big, and I think I lost. That's right, guys. He lost. He's just a victim, like everyone else. He's down infinite. Or that's... Men alltså, även om vi inte har specifika bevis för att han gjorde en rug pull, det vill säga att vi har hans wallets, så kan inte en sån här värdeminskning ske utan att det sker en rug pull. Du kan inte göra det här. Det här har ingenting med börsen i sig att göra. För jag menar, hade det varit med börsen att göra, då hade ju Terra Luna, det hade väl kanske minskat i värde, möjligtvis. Det är inte det som hände. Terra Luna gick från ett högt värde rakt ner till 0. För att marknaden floodades av coins som Do Kwon sålde ut till marknaden som folk inte visste fanns. Vilket gör att, du vet, värdet blir 0, för nu har du så mycket coins ute på marknaden att alla kan ha en. Så jag menar, det kan inte vara... Det är ingen marknadsgrej på så sätt. Det är ju marknadsmanipulation det handlar om. Alltså det är ganska uppenbart. Det kan inte vara något annat. That's what they want you to think. And this is why I think this arrest warrant is actually a pretty big deal. That, alongside actually arresting Do Kwon, would go a long way to debunk this defense. To tell the world, no, you can't just go start up billion-dollar Ponzi schemes and then cry you're down infinite when it all comes crashing down. And so even though I can't put Do Kwon on the wall of shame yet, I do look forward to the day where I can. But until that happens, don't listen to anyone promising you stable returns on anything. Except me, of course. Don't forget to pump the stock. It's unruggable. Subscribe till Koffesilla. Nu har jag använt hans video så många gånger att det är bara rätt.